Om du är lite ärlig, har du verkligen upplevt alla typer av utmaningar som ledare? Har du känt hur det är när krisen slår till? Har du försökt avveckla en medarbetare som inte fungerar? Har du varit med i internationella sammanhang? Har du verkligen prövats som ledare när det blir svårt? Jag vill beskriva de situationerna. Jag vill förbereda dig för att på ett bättre sätt möta det och därmed utveckla dig som ledare. Gå min kurs i ledarskap på Framgångsakademin.